penselverktygen som finns och det är ett antal. Det är i huvudsak två verktyg i verktygslådan. Det är vanliga penseln och sen en som heter plumppenseln. Jag kommer att börja med vanliga penseln och titta lite grann på den. Så jag har tagit fram ett nytt dokument här och under fönster så har vi då till längre ner panelen som heter penslar. Kan även använda F5. Nu ser säkert inte eran ut som min här. Okej, okay, jag ska se till så att även ni ser någonting här framme. Så, nu är projektorn inkopplad också. Jag avslutar det här dokumentet. Det blir lättast och mer tydligt så. För det funkar så att om jag tar fram olika penslar så i ett dokument så ligger det kvar där. De som jag har använt och så. Så nu har jag någon konstig sak på bildskärmen här. Jag vet inte. Vi testar igen med kopplingen till den som strular. Där tror jag ser bättre ut. Nej. Vi tar ett nytt dokument och döper den till penslar. Sådär. Och sen får vi väl leva med att vi har en skugga. Jag har en skugga där uppe, den ser ni också, jag vet inte varför. Men den stör rätt mycket faktiskt. Hur som helst, nu ser ni hur den här panelen ser ut i grundutförande. Jenna, jag håller på med en genomgång och jag spelar in. Och så. Här uppe till höger så har vi en liten meny i panelen. Och där kan man då tala om vilka penslar som man vill ska visas. Så om jag bockar för alla här så kommer det upp en del exempel. Och om vi då tittar på den översta så är ju det en, vad ska man säga, kalligrafisk pensel och det finns olika varianter av den. Den som kommer som nummer två, en slags spridningspensel. Och sen har vi också konstnärliga penslar och mönsterpenslar. De är olika allihop de där. Vi ska ta en efter en och börja titta på några konstnärliga penslar. Då får man se till att man har den markerad där. Penseln, det är den som ligger här. Också B. Och det här är ju inte många. De flesta penslar, de ligger här nere i penselbiblioteksmenyn. Och där kan vi då välja till exempel konstnärliga bläck. Klicka på menyn där. Välj konstnärliga och sen gå vidare till konstnärliga bläck. Där har vi. Där hamnade den. Dra ner den panelen. Då har vi en som heter kalligrafi 1. Om man inte ser allt så kan man dra ner den. Nu ser vi vad har vi den. Där, ja, det var ju den.
nummer 2 uppifrån, kalligrafi 1. Och nu om jag drar ett streck med den här, då ser ni, det blir liksom det här kalligrafiska. Och om den inte ser ut så här, så kan ju det bero på att nu är ju inställningarna, det är ingen fyllning. Har ni fyllning, någon färg markerad där, då blir det ju färg i det området som är ingärdat, man säger, från start till slut där. Så om jag skulle ändra fyllningen här nu och lägga in någonting så, och dra ett annat streck, så vart det inte så, nej. Glömde jag markera någonting eller vad gjorde jag? Där. Nej, det borde ju faktiskt vara fyllningsfärg på den där. Men den försvinner när jag drar. Ja, hur som helst. Så här ska det se ut. Men ibland så brukar det kunna bli fyllning, och då beror det ju på att vi har en fyllningsfärg markerad. Det finns andra sådana här konstnärliga penslar under biblioteket. Det finns de som ni ser här. Vattenfärg, pensel, krita träkolspenna, kalligrafi, bläddringspenna. Men om vi går till den ovanför konstnärliga, så finns det då till exempel näst längst ner kantlinje skämtkort. Och då får ni upp de här som ni ser. Och för man musen över så ser man också vad de heter. Spårar fågel, spårar hund, spårar människor. Och tar man spårar människor så då får man som fotstegen efter en barfota människa på det där sättet. Eller om vi tar de längst ner. Och en groda som spårar människan där. Så när man väljer en pensel från något av penselbiblioteket, då läggs den penseln till i penselpanelen som ni ser här uppe. De extra penslar som man har lagt till då i penselpanelen sparas med dokumentet när man sparar dokumentet. Men det finns inte kvar när du öppnar ett helt nytt dokument. Om man då inte sparar dem som ett helt eget penselbibliotek. Vilket man också kan göra. Och när du stänger Illustrator kommer, alltså dina öppnade penselbibliotek, att stängas. Vill man använda något av biblioteken igen så måste man öppna dem på nytt. Men det säger väl sig självt. Så vi ska titta lite grann på hur man ändrar penselformer. Så jag stänger ner de här panelerna som är öppna här. Och jag raderar allting som är i dokumentet där just nu då. Om man vill skapa eller ändra en pensel så dubbelklickar man då på penselstil i penselpanelen. Nej. Det är alternativ för verktyget pensel, det var inte den jag menade. Vi tar fram pensel under fönster eller penslar. Där. Så nu ser ni de här sista. Spåra människa och spårar amfibie. De var ju inte med från början när jag öppnade det här dokumentet. Men de ligger där nu då, i och med att jag har använt mig av dem. Så vi går till penselbiblioteksmenyn. Och under konstnärliga så har vi konstnärliga
kalligrafi där i mitten. Då ser ni, då har vi ett antal olika varianter, till exempel 15 punkter oval. Där, den är 15 punkters oval. Om man inte hittar den så kan man lägga till den. Vill man justera just den här, då dubbelklickar jag på den där. Trodde jag, ja. Varför? Där. Ja. Första steget, då kom den ju upp i penselmenyn. Och där kan jag dubbelklicka på den. Så. Och här kan jag då göra justeringar på hur jag vill att den här ska se ut. Jag kan döpa om den. Här uppe till så jag får en egen kalligrafisk pensel. Vinkeln här, det är, ni ser, den lutar hur många grader. Kan jag ändra på lutningen. Ni ser, allt eftersom, 45 grader. Utan sådär. Vi kan öka och minska rundheten för att ändra effekten då på just det kalligrafiska i det hela. Och jag kan även göra den mycket större om jag vill den. Men ja, jag avbryter där så att jag inte ändrar på den någonting. Så. Just som kalligrafiska, om vi tar, man får fram den här. Finns en som heter 30 punkter platt. Här om jag ska försöka skriva mitt namn i någon slags skrivstil, vilket inte är så här jätteenkelt så. Men då får man ändå fram hur man kan leka med just en sån här pensel i och med att det går, får en väldigt bred och smal samtidigt. Vad jag tänkte ta härnäst var att titta på hur man skapar egna penslar. Jag tar bort det jag har gjort, raderar och jag ska göra mitt eget rutmönster. Jag börjar med att under visa lägga fram stödraster. Se till att fäst mot stödraster. Och sen går jag in. Ska vi göra ett stort eller litet mönster? Vi kan göra ett stort mönster när vi ändå håller på. Jag passar på och gör fyllnadsfärgen svart, väljer ruta eller kvadrat så där, och sen gör jag en svart ruta. Sen skulle jag kunna göra, om jag ska göra ett schackmönster kan jag rita upp den där, men jag gör så här att jag kopierar den istället några gånger och så lägger jag ut den. Sådär. Sen kan jag kopiera hela den där. Och sen kan jag kopiera hela den. Och sen gör jag en sista kopiering. Sådär. Då har jag ett rutmönster.
Om jag då vill ha en pensel som gör det här, så passa på att markera själva mönstret. Jag tar fram panelen penslar. Och där finns det längst ner en liten knapp som heter ny pensel. Det är som ett ark som viks upp där. Klicka på den, ny pensel. Och längst ner där så har vi då möjlighet att välja mönsterpensel. Så jag tar OK. Skriver in Stefans schackrutor. Sådär. Se till att 100%, 0% mellanrum. Sen kan jag bestämma lite grann hur jag vill att det här ska bli då. Men vi tar det på det här sättet. Det går att göra olika inställningar där. Då tar jag OK. Och plötsligt så har jag mitt mönster. Det ligger här i panelen penslar. För jag musen över så står det Stefans schackrutor där. Jag väljer det med att jag tar bort det jag har sedan tidigare. Och väljer pensel. Se till att jag har Stefans schackrutor valt. Och sen, nu håller jag shift nere och målar ut den där. Och då får jag det här mönstret. Jag tar Ctrl Z. Om jag inte håller shift nedtryckt utan bara drar lite så här vågigt, ja, då blir ju mönstret också vågigt. Så för att få det där riktigt raka, då gäller det att hålla shift nedtryckt. Men det gäller ju de flesta mönstren. Om jag nu vill applicera något sånt här på någonting redan färdigt, så kan man lägga penseldrag på objekt. Så vi tar bort det där och sen jag passar på att rita ut några. Så normalt. Och jag väljer linjer lite tjockare också. 10 punkters linje sådär. Sen gör jag även en ellips och en stjärna. Så, och okej. Avbrytar. Jag väljer markeringsverktyget. Markerar den här kvadraten. Hämtar penslar. Och vi kan välja något lite. Om vi går in under, vad har vi här? Vi har dekorativa. Elegant, lockigt och blomster, penseluppsättning. Då får vi upp de här. Jag markerar någonting som heter kortlek. Och då får jag just den linjen eller den penseln på det markerade objektet. Jag markerar ellipsen, så väljer jag istället, ska vi se, hitta något roligt. Ja, imperiell röd. Får vi den varianten. Ja,
Så det är bara välja. Den där stad, den blir lite konstig. Den ska väl mera vara om, säg att vi har en linje endast. Och sen applicerar man den staden på den. Då blir den ju rak, för staden den ska ju vara rak. På det där sättet så kan man alltså få penseldrag på objekt. Men vi går vidare för att titta mera på vad man kan göra. Markerar och raderar. Släcker ner de där. Nu ska vi titta även på det som kallas spridningspenslar. Och då finns det en övningsfil som heter moln. Som jag också la i Schoolsoft. Den ser ut sådär. Kanske ni ser varför den kallas moln. Vi går upp fönster, hämtar penslar. Sen då ligger moln där. Väljer ny pensel. Och så väljer vi vad har jag missat? Jo, självklart. Markera molnen. Sen tar vi ny pensel. Spridningspensel. Den andra uppifrån. Tar okej. Okay. Och då får vi upp den här panelen, alternativ för spridningspensel. Om man då sätter då på storlek 67, mellanrum 57 och spridning 0, rotation 0 på det här sättet. Vi döper den också till moln. Och sen så tar vi OK. Här uppe i penselpanelen så finns spridningspensel 1 och det finns moln. Markera moln. Sen gör vi spiral som ligger under linjens segment. Tar okej på den där. Och sen så ska zooma ut lite grann. Flyttar spiralen en bit ifrån. Och sen så väljer vi då moln. Döpte jag den inte till... Ja, det måste vara spinningspensel 1 där. Då blev det sådär. Tar vi moln. Så, ja, det blir samma effekt på den där. Vi ska se en gång till. Det stämmer inte riktigt med vad jag tänkte att det skulle bli det där.
stänger moln. Öppnar moln igen. Så där. Vi har penslar. Väljer ny pensel. Markera. Väljer ny pensel. Spridningspensel. Okej. Döper den till molnigt. För att skilja lite grann. Men så har vi sa 67. Och 57. 0, 0. Och sen okej. Okay. Och vi fick molnigt där. Se till att den är markerad. Väljer spiral. Och ritar ut den. Tanken är att det ska bli moln direkt där. Och inte så där. Tar vi den vanliga penseln. Så vart det också molnigt. Ja, okej. Man kan alltså applicera på objekt. Man kan pensla ut dem. Vi går över på den konstnärliga penseln. Så jag markerar allt. Och tar bort. Man kan använda en bild för att skapa en pensel. Och då har vi den här som vi tittade på tidigare, motorcykel. Den filen, den ligger också på Skolsoft. I penselbiblioteket finns det några bildpenslar redan att välja mellan. Men man kan skapa en utifrån en egen bild. Så om vi öppnar just den som heter motorcykel. Den där. Vi markerar bilden. Och så drar man helt enkelt bilden direkt till penselpaletten. Och man släpper den när man dels ser plustecknet och en orange ram runt penselpaletten. Då släpper man den. Och här väljer man då konstnärlig pensel. Tar okej och så skriver vi in MC i namnfältet. Och sen tror jag inte vi behöver ändra någonting mera. Om man vill kan man ändra bredden. Man kan skala den. Vi har riktning hur man ska kopiera den. Så vänster till höger. Höger till vänster. Nerifrån upp, uppifrån ner. Och färg. Så det finns mycket att ändra på. Vi har även olika toner. Så där. Men vi tar okej. Okay.
Ja, just det. Vi kan titta på under metod, under färg, så kan man då få en väldigt massa olika varianter med skuggor och nyansväxlingar och sådär. Ja, vi tar OK här. Och då ser man kanske inte direkt att det är en motorcykel, men det är en motorcykel som är i linjefältet här uppe i penselpanelen nu då. Så testa med pensel och målar ut en motorcykel med ett enda penseldrag, så målar vi en motorcykel på det där sättet. Och beroende på hur långt jag gör strecket så ändrar jag storleken på motorcykeln. Jag backade bandet där, Ctrl Z. Tar och stänger ner motorcykeln. Sparar inte. Och ni ser att då försvinner motorcykeln från penslarna också. Så där. Sen hade vi ju under vanlig pensel, kortkommando B, så har vi plump pensel, shift B. Och det är en pensel för att skapa ytor eller former i slutna banor utan kantlinjer. Och det gör då det möjligt att arbeta, man säger, mer på fri hand. Det är fortfarande med vektorbaserad grafik. Och man skapar, ja, med lätthet nya objekt genom att måla sig fram då till ett färdigt resultat. Användningssättet liknar, om man säger, ett mer naturligt sätt att måla än att som med ritstiftet klicka och dra upp banor. Det blir helt enkelt mer som en vanlig pensel. Och de ytor som man skapar med plumpenseln, de är precis som vilken vektorbaserad sluten bana som helst. Det innebär att du kan använda mönsterfyllningar, effekter, grafikformat på den här också. Och standardpenselinställningar är detsamma som för den här kalligrafipenseln. Plumpenseln används med fördel tillsammans med markeringsverktyget och verktyg som utjämna, men kanske framförallt med verktyget suddgummi. Och med de här verktygen så mejslar man fram de objekt som man vill ha. Ursäkta. Så vi ska titta lite grann. Jag har öppnat ett nytt dokument som jag har här. Och just plumppenseln finns i verktygspanelen här under den vanliga penseln, som sagt var. Sen väljer man ifrån penslar som ligger under fönster. Nu ska vi hitta då rätt pensel här. Vi visar alla utom borstpenslar och mönsterpenslar. Vi väljer konstnärliga kalligrafi. Och här finns då rund 15 punkter. 15 punkter rund heter den. Om man väljer svart fyllningsfärg. Svart fyllningsfärg.
svart. Så. Och det ska inte vara någon linjefärg. Så den klickar vi där nere så att det blir ingen färg. Och sen kan vi testa och jag tänker måla lite grann med den här. Om vi då gör ett sånt här och tecken, inte det snyggaste. Med den här plumpenseln. Sen gör vi en jämförelse med den vanliga penseln. Då ser man en viss skillnad att den rätas ut på lite smidigare sätt, den vanliga penseln. Plumpenseln gör slutna banor utan kantlinjer. Och den vanliga penseln gör de här öppna banorna i form av linjer. Rätt likt, men om vi markerar objektet som jag skapar då med något av de här. Det är rätt lika. Men med vanliga penseln så har ni i mitten. Och här går det runt om. Alltså det slutna banor. Och med vanliga penseln öppna banor som man kallar det. Så. Ta bort dem där. Med plumppenseln så kan man sammanfoga och skapa nya objekt utifrån redan befintliga objekt också. Det enda kravet är att objekten har samma fyllningsfärg och är utan kantlinjer. Så om vi gör ett exempel upp. Använder plumppenseln för att rita en stol. Vi har ett dokument öppet. Och ritar två ellipser. Se till att få rätt färg. Lite ljusare grann. Så. Och sen ingen kantlinje. Tills att de blir lika breda. Båda två. Och sen går jag upp och hämtar panel utseende. Där. Och sen ska vi hitta, ska vi se. Det var så mycket som kom här där. Här. Lättare att lyfta ut den. Just utseende. Där har vi. Det finns ett alternativ. Ny bild har allmänt utseende. Den. Om vi har höger menyn längst upp där. Den är markerad. Så den där ska avmarkeras helt enkelt. Att den inte är markerad. Inte någon markering på ny bild har allmänt utseende. Då
Den gör att plumpenseln använder inställningen utseende för ett befintligt markerat objekt. Så vi markerar verktyget plumpenseln och väljer den här som vi hade tidigare, 15 punkter rund. På det här sättet. Så börjar du där. Tokigt. Se till att den där inte är markerad, utan avmarkera. Jag väljer plumpenseln och sen den, så. Tror i och för sig att den där bättre med 10 punkter faktiskt. Och sen då kan jag göra resten av stolen här. Nu har det fel. Det ska inte vara någon linje. Den där ska vara grön. Shift nere så får jag en rak linje. Då förbinder jag stolsitsen med ryggstödet. Och sen shift så får jag shift och ett bakre stolsben. Shift och ett till bakre stolsben. Och på samma sätt gör jag de främre. Sådär, nu har jag fått in en stol, skulle man kunna säga. Men då använder direktmarkeringsverktyget. Då ser ni, det är en och samma i princip nu då. Markerar rubbet här så framgår att den gemensamma banan runt hela objektet, att det har sammanfogats till ett enda objekt. Så med den här plumpenseln så kan man alltså sammanfoga banor eller fyllningar till ett enda objekt. Och hade man istället använt den vanliga penseln eller kantlinjer, då hade man skapat nya öppna banor. Alternativt flera enskilda. Så då hade det här varit 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 olika objekt istället för ett och samma som vi har här. Så, mer tänkte jag inte gå igenom idag. Nästa gång ska vi titta på hur man omformar objekt. Så vi bryter här och så får ni testa och göra någonting med hjälp av de här olika verktygen som jag har gått igenom.